Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag är det tävlingen. Vi ska ställa upp i Åtvidabergsgäddan. Det är jag, Linus och Niklas som ska dra de två längsta gäddorna för att försöka ta hem den här fighten idag. Det är inte mycket mer att tala om. Jag tycker vi tar oss ner i båten. Sätter vi igång. Let's Fish! Då är första kastet gjort för dagen. Vi kommer börja med tre olika beten. Jag börjar med ett sökbete, Vistin Swim. Fredrik kommer börja med McRubber, tror jag. Och Niklas med en Shark Shad från Kanal Gratis. Så vi kör lite olika beten till att börja med. Får vi se om det levererar någon fisk. Vädret börjar inte jättebra idag. Spöregn och... Men vad är det? Får ut och fiska i alla fall. Så nu kör vi. Hoppas vi kan leverera någon fisk idag i alla fall. Här har vi den. McRubber Zombie Perch. Ska få ner och jobba nu. Hoppas vi på riktigt stor gädda. Ska vi ta hem där. Pannben. Rakt igenom hela dagen. Oavsett hur mycket det regnar. Är det tävling så är det bara ha betet i vattnet hela dagen. Kör stenhårt. Fokusera. Det vi kommer göra idag är att vi kommer ligga i den här viken. Fiska av den här kanten. Sen framåt förmiddag, runt lunch kanske vi åker ut och letar lite betesfisk om det är så att vi inte får någon fisk här. Men först och främst kommer vi nöta av den här kanten. För här har vi haft bra fiske tidigare och vet att de står här. En liten gädda på egen målad bete. Han ska få simma hem igen. Nu kör vi. Ökar ju bara också. Alltså va? De är inte små nu. Aj! Åh helvete! Det här är fan det sjukaste jag varit med om. Jaha, men det är ju verkligen 15 maj eller vad fan är det? 16. Jag har inte där vi står. Alltså va? I Zombie Perch med en 8 grams vikt fram. Vi ser om det är det här gäddorna vill ha istället. Jag har bytt beten ett antal gånger och det är inte nappat. Vi ser vad det här har att ge. Ja.
Det var ju en smart drag. Vi letar betesfisk och hittar en jävla massa betesfisk. Stamma, släng dig i ankart. Första kastet. Smack, sa du. Inte så bra, den är lång i alla fall. Kajus. Där gick padden. Fuck. Nej. Jag vill ha min. Du tar in den. Ja. En dubbelmacka. Jajamän. Niklas krokar på en 96a och jag en 82a. Vart lite kaos i båten där. Niklas har hållit på att kroka av hans fisk och jag kastar ut och den här smakar på. Så inte ett, inga stora jäder alls på den dagen och sen bara kom två samtidigt. Så att nu ska vi simma tillbaka och så ska vi ta en till. Let's fish! Ja, det är sjukt. Ingenting och sen bara smack. Två kast i rad. Dubbelhugg. Två godkända. Det var skönt var det. Så nu hoppas jag att vi kan dra en till. Betet, myten, legenden, färgen, snaskagösen. Är det de vill ha? För att det ska nappa på mina grejer nu. Nu är både Linus och Niklas dragit större gäddan med idag. Jag känner mig lite underläge här. Det här var ingen rolig. Det är ett lag, så det spelar ingen roll. Jo, det är klart. För lagets skull och för tävlingen så tror jag att vi höjde vårt snitt väldigt bra där. Men nu vill jag dra mitt strå i stacken och bidra i tävlingen. Ja, jag bidrar inte heller. Ja, men du har ju plockat en fin fisk alltså. Det hjälper inte. Nu ska vi se. Snaskan ner med det. Se om jag träffar stocken nu då. Jag tror faktiskt det. Ett riktigt snaskarhugg. Han är ju längre. Den är 100. Nej, ah, inte riktigt va? Jo, fan. Den är 100. Den är 100. Vänta, jag ska ju upp. Den är 100. Alltså, så jävla. Ja, jag hade ju en liten 96a precis. Krokade av och mätte och slängde i. Så fixade jag till draget igen och kastade ut. Och då högg den här lilla 102, 103. 102. Precis efter. Så ja. Rekord, eller ja. Längd-PB. Längd-PB för mig, ja. Det är tusan alltså. Men vi ska ha fler. Över metern i alla fall. Om vi ska klara det här idag. Ja. Det gör vi nog. Tredje fisken upp nu. Nu har vi ganska bra snittlängd. Har vi. Nu känns den här dagen positiv igen. Även fast det har varit storm, det har varit kaos. Så har vi faktiskt fått upp tre bra fiskar nu för att skicka in i tävlingen. Men bättre kan det bli.
Det räcker som sagt bara med två gäddor. Nu är det min tur att dra en stor. Det är fullt med betesfisk på ekolodet, som jag sa, efter lunch. Då drar vi och letar betesfisk. Jag har sånt jävla adrenalin just nu. Jag kan inte koncentrera mig riktigt. Men en kanelbulle får man ju ingen fisk på. Vad fan är det här nu? När det är som hetast, då ska det bara bråka med mig. Nu har vi hittat betesfisk på ett nytt ställe. Nu kör vi. Ta första kastet. Jag downsizar lite. Kör en MacPike i typ samma färg som Niklas fick sin största på. Hoppas att det smäller. Jag är riktigt taggad på att dra en större fisk. Min lilla fjutt i början där, det räknas ju inte idag. Åh, Linus har fisk! Han kämpar på bra ändå. För att vara så jävla liten. Quick release! En MacRubbery Zombie Purge. Riktigt roligt. Första kastet här på nya spotten. Så nu tar vi en större. Där kommer svarten, sa du. Han svackar direkt. Den här, antingen snurrar den eller så är han jättetung. Jag får ta den här. Är du med nu? Vänta. Oh, det kan vara jättebra. Fan, ska jag förbrasta den? Oh, den är bra. Inte så bra. Yes! Nej, jag har för lite. Kastar ett kast skit långt ut. Smackar den här på en 82a. Tyvärr alldeles för kort för att vi ska höja oss något. Men rolig fight, rolig fisk. Så att, nu har vi ungefär en timme kvar. Så vi försöker kämpa på. Hoppas vi kan plocka en 100 fisk. Så ska vi få gå hem. Tack för fighten. Jag tror inte att den här är bättre än de två vi redan har, men... Sen, jag tar upp den. Nu händer det grejer här. Det är en 88. Det här har jag väntat på hela dagen. Vänta. Jag fastnade i. Ja, jag såg det. Fastnade i gimmen. Hur går det då, grabbar? Bra, han var liten. Tack för hjälpen, Linus. Eller hur, han var liten. Ja, det här är det är ingenting som förbättrar våran snittlängd. Men det är Fredriks humör kanske skjuter upp lite topp. Inte för att jag har varit liten. Det är 10 minuter kvar. Men vi är ändå glad för en större fisk. Vi avslutar på topp. En liten fisk. En liten stor fisk. Eller? Ja, exakt. Han går om mig, han är 86. Snyggt! 86a, jajamän, så här på slutet. Titta på den där. Jajamän. För liten. Den är för liten. En riktigt rolig avslutning. Ska få simma hem igen. Tack för en god fight. Bye bye. Jag tog på den här skönheten. Med ett instant spinnerbait. Riktigt rolig fight. Så här på slutet av dagen. Jag tror att det där kan vara en av de sista gäddorna vi fick upp. Då tar vi några sista kast, packar ihop båten och så gör vi en liten avslutning uppe på land sen. Jajamän, då är det slut för idag. Det här är vad vi åstadkom i Åtvidabergsgäddan. Ja, vår totallängd på de två längsta var 198 cm. Vi fick ett 15-tal gäddor och resultatet för tävlingen kan ni se här någonstans. Kanske här eller här, jag vet inte. Ja. Vi skriver det i beskrivningen längst ner. Gillar ni filmen? Glöm inte att tumma upp den. Börja gärna prenumerera på vår YouTube-kanal för det kommer stora äventyr framöver som ni inte vill missa, kan jag lova. Skitfiske på er allihopa. Let's fish! Där bro. Jävla gädda. Fy fan. Du. Han är stor alltså. Han är stor. Åh jävlar! Pff, man kan inte veva ett tag alltså. Är vi i Norge och fiskar eller?
Nej. Linus sitter i botten. Ha.